UPF nummer 3. Løse kohonen. X opphøyd til 2 pluss 2x minus 8 er like med 0. Det her er en integralse kohon. Det er redan i denne formen. X opphøyd til 2. Og det er med p. X. Og det er redan med q. Er like med 0. Det er redan i den der formen. Altså p er 2. Og sen q er negativ 8. När man i den här formen, i PQ-formen, så kan man använda PQ-formel som jag skriver här nu. En negativ. Här vi P dividerat med 2. Och plus minus roten ur av P dividerat med 2. Upphöjt till 2. Subtraherar med Q. Och då sätter vi in den så har vi x är lika med alla värden och då vi har negativ först och sen vi har 2 dividerat med 2 plus minus roten ur. Vi har 2 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus eller subtraherat med negativ 8. Så har vi negativ 1 plus minus roten ur. 2 dividerat med 2 blir 1. Och upphöjt till 2. Det blir 1 också. Och sen vi har negativ. Dividerat med negativ. Negativ och negativ. Bredvid varandra. Det blir positiv. Så har vi. Det blir 8 då. Positiv 8. Negativ 1. Plus minus roten ur. 9 blir det. Och sen negativ plus minus 3. Så att vår x sub 1 är lika med negativ 1 plus 3. Och det är det 2. X sub 2 är negativ 1. Så det är negativ 3. Och det är negativ 4. Vi ska fortsätta med b. Som ni ser här nu. Naturligtvis ni kan använda den här PQ-formel. Jag skulle kunna skriva så här så att jag kan använda den här delen. Högre delen sen med PQ-formel om ni tycker att det är smidigare. Men om ni vill inte använda den så hittar jag den som är gemensam faktor till dem. För det kan jag skriva att det är 10x multiplicerat med 4. 10x upphöjt till 2 kan jag faktorisera 2 10x multiplicera med x. När man är klar med den så tar man gemensam faktor utanför parentes. Sen de som är kvar, de ska vara inom parentes. 4 plus x är lika med 0. Så att när jag multiplicerar 10 med 10x med 4 så får jag 40x. Och 10x med x det blir 10x upphöjt till 2. När man är klart med den så sätter man en ekvation. Båda faktorer i, nej 0 ska det vara. Är lika med 0, båda faktorer. Och sen 4 plus x är lika med 0. Och den här första faktoren blir det är en x sub 1. Det är lika med 0. Därför dividerar ett tal en. Dividerar man 0 med något tal. Det blir 0 hela tiden. Och den andra. Vi har negativ 4 där. Negativ 4 till båda leden. Så har vi våra x sub 2. Är lika med negativ 4. Vill man använda PQ-formel. Så måste se till. Att ni ska använda. Att ni ska omvandla den här ekvationen till den här formen. Nej, det är inte q. X ska det vara. X plus q är lika med 0. Ni måste omvandla den. Just nu det är inte det. Så om jag just ska göra ordning. 10x upphöjt till 2. Att det är det med 40x är lika med 0. Jag måste dividera det med 10.
Så har jag x upphöjt till 2. Och där är det med 4x är lika med 0. Så att p är lika med 4. Vill man använda pq-formeln, negativ p som är 4 dividerat med 2 plus minus q är 0. Kanske jag kan förtälja q är lika med 0. Det finns ingen q. Så har jag 4 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus 0. Så har jag x sub 1 och x är lika med negativ 2. 4 dividerat med 2 är negativ 2. Och ursäkta, negativ 4 dividerat med 2 är negativ 2. Plus minus roten ur. 4 dividerat med 2 är 2, upphöjt till 2 är 4. Eller man behöver inte den, man kan bara ta bort den där egentligen. Det ska vara sådär, saker och ting här. Så får man 4 dividerat med 2 är 2. Så x sub 1 är lika med negativ 2 plus 2 är lika med 0. X sub 2 är lika med negativ 2 minus 2 är lika med negativ 4. Så får man exakt samma. Man är van med pq-formel, men den här, vad heter den? Faktoriserings- eller nollproduktsmetoden heter den ju i er bok. Det är mycket, mycket enklare när det handlar om den här typen av andragradsekvation. Men säkert ni kan använda PQ-formel också.